Tjeckoslovakien för de två sedlarna. Och han blev riktigt, riktigt upprörd och sa, du får aldrig nämna några summor när du kontaktar oss. Det vill säga, det var ju fullständigt uppenbart att han hade ju tagit en, ska vi kalla det, förmedisk position, det vill säga 80%. Ja, du omnämnde korruptionen i Tjeckoslovakien på ett sätt som du inte borde ha gjort. Ja, det, så att, ja, det var också tryggt att veta det här att beskattning av inkomster från utländsk säkerhetstjänst i samband med svensk medborgare, att det är skattefria inkomster. Ja, men om de har ändrat på reglerna nu, ja.